Okej, ja, då ska jag börja. Jag heter Lisa Merifandervatt och jag är tillsammans med min kollega Dag Avango. Vi är vid historiska avdelning för vetenskap, miljö och teknikhistoria vid KTH. Och ja, vi ska presentera lite om våra projekt inom svenska kulturarv i Antarktis som kanske är lite annorlunda. Och just därför ska jag börja med att presentera varför just det är lite intressant men också utmanande att studera just kulturarvprocesser i Antarktis. Och för det första är det för att Antarktis är väldigt avlägset beläget och det är utan urfolk eller andra permanent bosätta. Så vilken kultur studerar man då, kan fråga vara. Och dessutom finns det konkurrerande suveränitetsanspråk och geopolitik som gör det också lite annorlunda. Eftersom allt kultur är väldigt bestämt också är geopolitisk. Och dessutom gäller inte rådande förhållanden så som man kan inte nominera sites till exempel World Heritage Site. Det går inte. Sen så finns det extrema fysiska förhållanden. Det är världens torraste, blåsigaste, kallaste kontinent till exempel. Som gör såklart konservering till en annan typ av fråga. Och det förvaltas genom Antarktisfördraget som förhindrar att det ackumuleras materiallämningar efter mänsklig verksamhet. Man ska ta bort allt tecken på mänsklig verksamhet efter till exempel forskning är avgjort eller man ska inte använda en forskningsstation längre för att förenkla det lite. Det är lite mer komplicerat än så men det är i princip det som gäller. Så har vi ett VR-projekt som handlar om att skapa kulturarv i Antarktis. Och vi undersöker processen i vilken konstruktionen av just kulturarv används för att skapa kollektiva minnen av Antarktis och subantarktis. Samt just den här spänningen mellan ambitionen att definiera materiella lämningar av mänsklig verksamhet som kulturarv inom ramen för en styrningssystem som sedan 1990-talet syftar till att förhindra att sådana lämningar uppstår. Ja. Och ja, för att bara presentera ett av våra case-studier inom svenska förhållanden ska jag väl lämna till min kollega Dag här. Ja, också det case som knyter ihop det här med Heritage Science. Det är alltså lämningar då efter en svensk expedition som ägde rum i början av 1900-talet under ledning av Otto Nordenskjöld. Och den här platsen är skyddad då som kulturminne på Antarktis. Och det är flera saker som gör den här speciell. Dels att det var en av de första vetenskapliga expeditionerna på Antarktis, alltså, som hade en forskningsuppgift annan än den att upptäcka nytt land utan faktiskt besvara vetenskapliga frågeställningar. Den hade också vissa naturresursintressen bakom sig, vilket man kan tillägga där. Den gick inte så bra ur logistisk synpunkt för fartyget. De hade sjönk och de tvingades övervintra på lite olika platser. Och det har gett upphov till lämningar då av deras expedition på tre olika ställen. Då Snow Hill, Paulette-ön och Hoppets bukt. Och våran idé då är att vi ska under årsskiftet vintern 2019-20 besöka de här platserna och genomföra lite olika forskningsuppgifter som har då tre olika syften kan man säga. En är då att göra en ordentlig dokumentation med hjälp av ny dokumentationsteknologi som drönarbaserad laserskanning och fotogrammetri. Vi vill prova att använda multispektralkameror och också VR-teknik i den här dokumentationen. Och syftet med att dokumentera det här är dels för vårt eget forskningsprojekt men också att kunna ta med den här platsen tillbaks till olika sammanhang här i Sverige. För vi har inlett ett samarbete eller en dialog med Tekniska museet om att ha en slags VR-representation av de här platserna där. Men det är också metodutvecklande för arkeologer som är intresserade av forskning i Antarktis i och arktiska området och andra svårtillgängliga platser att testa den här tekniken i mer extrema miljöer. Så det andra syftet är då att bidra med svensk expertis inom framförallt konservering till förvaltningen av de här platserna. Hittills idag så är det ju Argentina som förvaltar de här
platserna, och de har länge efterfrågat en svensk medverkan i den här förvaltningen och med svensk expertis inom konservering. Så det hoppas vi att vi kan få ihop med Riksantikvarieämbetet. Och sen för det här forskningsprojektet om kulturarvsprocesser så vill vi intervjua folk som arbetar med de här ställena då. Ja, en annan möjlig lämning att jobba med det är lämningen efter den här expeditionen. Eftersom det bara är en minut kvar så ska vi gå till konklusionen i detta. Vi vill alltså ha ett samarbete då med konservatorer på Riksantikvarieämbetet för att få tillgång till den konserveringskompetens gällande föremål som finns på de här platserna, gällande byggnader och gällande den kringliggande marken på vilka de här byggnaderna finns. Och där har vi inlett en dialog här med Stefan Nilsson och andra. Och ser lovande ut. Vi hoppas att vi kan få med RAÄ på tåget. Riksantikvarieämbetets medverkan är också viktig därför att i det här området så är det här med det nationella, att visa liksom ett nationellt intresse är viktigt. Så Riksantikvarieämbetets medverkan skulle här då kunna i relation till argentinarna representera ett svenskt engagemang. Och sen finns det här också en aspekt av det här som vi får se vad som händer här. Men det finns andra lämningar efter svensk verksamhet på Antarktis. Och som Sverige har blivit tillfrågat om vi kan bidra till förvaltningen av. Och vi hoppas att det här kan resultera i att vi kommer framåt i det också. Ja.